Hej allesammans där ute i stugorna. Jag hoppas att ni har en riktigt trevlig kväll med mycket lussebullar, glögg och varför inte lite evianvatten också. För evianvatten, det förgyller ju varje kväll. Det här är nämligen Slavs julkalender som kommer vara i 4 delar och jag har fått äran att vara er värd genom dessa 4 delar och jag hoppas att ni vill hänga på. Nu ska vi ta en titt på den första luckan. Vi lever i en prövningens tid nu. Det har att högskole och universitet i Sveriges capital är quiet. Nej, men en annan grej jag tänkt på, bara så här, vi, det blir liksom alkohol som man liksom råkar hångla med någon annan än sin fru. Det här grabben heter jag drar så. Ja, det blev ju inga fler samlingar, så jag fokuserade lite mer på det jag verkligen brinner för och har gjort sedan jag var liten, liksom. Och det är ju just stand-up, va? Jag vet vad ni tänker. Och nej, ni har inte kommit till Justin Bieber-konserten. Där, tog en paus. Men nu känner jag att jag är på banan igen. Originella, alltså. Så jävla... Han är så, vet du vad jag sa, grann. Vad fan ska du, då? Hallå? Nej, det var bara du och jag nu. Hej! Hej, hej. Vad gör du? Nej, men hej Alice. Är det bara med dig? Nej, inget särskilt. Det är bara, jag har ingenting för mig. Jag bara undrar om du ville ta en kaffe just nu. Och det hade varit supermysigt, men... Jag är ganska upptagen just nu. Jaha, men vad gör du? Où es-tu, mon amour, ma bien-aimée? Dans mes rêves, je te mange. Miam miam, tartine de caramel beurre salé et carottes biologiques. La poésie, la mort, le Roquefort, Nantes, Grenoble et bien sûr, Mélisa. Champs-Élysées, Champs-Élysées. Oui, Champs-Élysées. What's up, Queenie? My name is E to the L to the I to the N and I'm here with my homies, Mary P. And my homeboy Tony. Hey, what's up? And I'm more gangster than Al Capone. And a better singer than my babe Nina Simone. And today we're going to do a prank. Det vi behöver är Frappuccino, sugar och ketchup i liten påse. Fäst ketchuppåsen på sugrörets nedre del och stoppa ner i frappuccino och sätt på locket. Dags att busa med någon snorunge. Ursäkta. Ja, hallå där. Jag har en frappuccino här. Ja. Skulle du vilja smaka på den? Jag ja, vill inte ha den. Varför filmar ni? Det känns som att det är något lurt här. Nej, det är absolut inget lurt. Det är bara en vanlig frappuccino. Okej. Varsågod. Fy fan vad äckligt. Det är ketchup. Okej, guys. That's a wrap. Vad är det, Elin? Gör inget ljusspel. Vad menar du? Lyssna på mig. Gör inget ljusspel. Vadå ljus? Hallå? Hallå? Vi andas in. Tittar upp på tummarna. Vi andas ut. Jag har varit på yoga retreat i snart en månad. Och det har varit kul. Men imorgon har vi första mötet på länge. Och jag hoppas vi kommer på något kul. Nej, men för, och jag minns att Pikachu hade en svart rand. Och det är Mandela! Hugo, vi har inte tid för det här nu. Men... Vad har ni för idéer? Vad ska vi nu? Men jag fattar liksom inte varför vi inte haft någon publik. Men för att det är en pandemi, Erik. Pandemi och pandemi. Alltså först var det liksom 4 klasser bara som ville komma. Sen 2. Ingen ville komma längre på de himla... Men det är tråkigt, det fattar men vi också. Älskling. Det är lugnt. Ja, som Torsten Flink hade sagt. Knullar går fort. Vi önskar att ta tid. Vad fan har hänt med dig, alltså? Du låter som min mamma.
This is me now. Nej, men för, alltså, jag tror att WHO försöker stoppa samlingarna. Tyst. Och vi borde göra en dokumentär om det. Tyst. Tyst, Hugo. Men vad är Magnus? Jag känner ingen lukt eller smak. Men jag skiter i vad vi gör, bara vi inte gör ett julspel. Snippa! Va? Men varför det? Ja. Wow. Du har alltid varit avundsjuk på mig, Erik, jag visste det! Jag är sabotage. Du är alltid så bitter, du är så negativ mot alla idéer. Det är inte alls. Jag fattar inte vad ditt problem är, men det är alltid samma skit. Om det låter som att alla vill göra ett julspel. Då kör vi ett julspel. Ja! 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 Ja, för jag har ju några kontakter. Men baby, vad kul! Ja, till exempel David Helenius. Men han, nej vänta, han skulle vara julvärd i år, va? För att jag tror... David Helenius är inte julvärd. Men han sa ju till mig att... Baby, du gör min julvärd. Nej, jag kan vara David Helenius istället. David Helenius! Rumba! Helenius, hörna! Jag kan jobba på den, eller om ni vill, ja. Jag kan. So cringy. Jävlar vad du knaprar. Det är bra för en. Ja, men då är mötet avslutat. Mm. Då börjar vi med repetitioner nästa vecka. Nice! Det känns jättekul med julspel, men jag är så stressad just nu. Det känns liksom inte som att jag kommer få ihop det i mitt liv överhuvudtaget. Men det löser sig. Det får bara lösa sig. Agent Spy is here to see you. What? Send him in. Hello, sir. It's a celebration. What? The Samling Air at Slaps are forever gone. Good, good. Yes. Sit down, please. Huh. Thank you, sir. Let's celebrate! Oh, yes. Oh, I never had champagne before. This is not champagne. It's hand sanitizer. Oh, lovely. Wait. I got a notification. What is that? They're making a nativity play! What? Slaps! They're making a nativity play! What is that? De gör ett ljusspel. Aha. Oj, vad spännande med ett julspel. Men vilka var de skumma typerna i slutet? Det får ni se i nästa avsnitt. Vi ses!